upp till höger, 2 för minus 40. Vänster 3, öppnar halvlång, kniper honom, vänster halvlång. Och kniper igen, ner till öppen höger 1, halvlång, nyper 60. Vänster 2 över smalt, kniper öppen 1 plus, håll in, 80. Håll vänster till, höger 2, håll in, 40. Vänster 2 till, höger 3 nyper i, vänster 4, 80. Höger 5 till, vänster 5 över krön, till, höger 4 över krön och kupp nyper, 140. Vänster 5, 180. Krön håller mitt till, vänster 3 på 2 plus till, höger 3 halvlång, håll in, 100, varning, öppen och grejt över krön, håll in, smalare, 40.